God dag og velkommen til Landskappingardystur i midtland B36 og UF, Effodeildin og satta umfære. Hine fyra dystene vil spalter i morgen. Og det veldig som ikke har finnet så nekv sti enn, og vi finnes ikke at heimalinen tar spalt 4 jaunleitjer og tapt ein. Der blir vi jaunleitjer utovertlig mot Vujtjinji 1-1, og så gjerne heimalvatlig eisen i 1-1 mot KUI. Så var det atter av heimavatlet, da var det mot NSOI, tandisten enda i 2-2, så spalter her i Gundadal mot HP, skrassetter som utovatlet, tandisten enda i 2-2. Og så var det disten vi Stora mot i 8-linjen, TPFC Sorøy Røyn, som ble så ser spennende og dramatisk, på 68-2-0, men enda vi har tapet 2-3. Skal få sluttene til UF fram her. UF tar börjar vi att täpa för TPFC Sorøy Røyn og utovatla. Og i örnomfäres vundar tror jag att är bestreima. Og i 3 omfäres spaltar Malesa Jaunleik 0-0 mot HP. Så var det heimavatli mot Nolsja Vestur, tappte 1-0, brottsparsk og i Ivetøyene som Ken Fagerberg skoraje. Og just farne omfäres spaltar Malesa Jaunleik og Skala 0-0. Og det hever altså visse her at UF er 20. plasset ved 5 stion, medan B36 er 8. plasset ved 4 stion. Men det er ikke lengt opp av stedatallene. Jeg sier det til fullfringer tekter helt opp på 3. plass, medan B36 kan komme under linjen av KUI og 3. plasset ved 6 stion. Og linjen er det, og i mål kjøper 36 Tauror Thomsen, utspillere Andreas Eriksen, Ottmar Ferre, Eli Falkvard Nilsen, Patrik Johannesen, Roaldur Jakobsen, Gestor Boasson Dam, Benjamin Heinesen, Erlendur Magnusson, Jekvan Andreas Kjell Nolsø og Christian Morrison. Og i malen til UF er Henrik Lindhardt Jensen, uteleikere er Alex José dos Santos, Jakob Andreas Gorbo, Boje Reinert Pedersen, Kristoffer Jakobsen, Ari Ellingsgård, Daniel Pauli Høygård, Endente, Nils Paule Danielsen, Johan Pedersen og Andi Olsen. Så heimalinen er til at nevne at Terje har haft fitt av skavån. En spillere er kommet atter, og at domarsilen her til er Alex Mellemgård, venstre bakgrunnskjøttet, men han er altså tøker av spillere i det, og det er så første 4 år om han skulle komme av til Lukas Sislevic sendreisen av domarsilen, men det mener jeg meg har sett at det var en just til alle distene, så han ble skatter. Han heldte til av bunchen, men han spiller ikke. Hiner og Bansson tja B36, Eika Malvergen Roy Hense, Peter Pedersen, Kittle Samuelsen og Johan Eiler Simonsen. Og Bansson tja UF er det ganske maveren vi forstelnen, som er veldig litt merke til, Eika Malvergen. Det er vennjeren som har sett seg selv av Bansson her, Jakob Mikkelsen, fyrvande landslys Malvergen. Hiner reita Frittleif Lambanon, Margaret Hoftegård, Samal Jakob Johansen og Samal Johansen. Annars er det hinudistene som nevnt og i morgen i Klaksvøk, KUI mot Bestreime. Antallige TPFC Sorøy Røyn mot NSOI, Nolsja Vestur mot Skala, og HP spiller her i Gundadal mot Vujtjinji. Vi får strømme disten mellom HP og Vujtjinji, og beinleis i utvarspen vi får søk fra disten vi Stora i mellom TPFC Sorøy Røyn, der spiller som nevnt mot NSOI. Men som sagt, satte omfær börjar her, B36 og mot NSOI. Domaren i det, Rune Gorbo.
Da er heimalige vi skal byrja desten. Patrik Johannesen stendur tja Bosman. Roald Jakobsen stendur reisen her. Så har du sånn hvordan B60 du fordeilet her boer. Patrik Johannesen og Jekvan Andreas Kjell Nolse som altså blir inne i det. Og derfor spiller vi Tveimon Alebern Lekos. Jeg kommer så ikke at Jekvan Andreas han heldig tid her ute i venstre og så fra början, men det kan nesten bare være her i början. Men det bender også at det er veldig sånn. Patrik som tar sentral i Alebern med han Jekvan Andreas Kjell Nolse heldig tid ute i venstre og så jo. Er det like bare en Ottmar Fere. Vi rom til Andreas Eriksen. Men finner Benjamin Heinesen med nesten bolten for ut, og tar vi innkast til UF. Venstre bakkeren Alex Hoseta Santos stikker det. Og så misser det bolten på 60. Vi er god mål, en stor målleggje til Jekvan Andreas Kjell Nolse Lonko her og i fyrsta minuttet, og her skulde han i verleggen og finner Mara Borsjur, tar oss til danska malverjan Henrik Lindard Jensen og Bjarga Vel, men en stor målleggje Lonko i fyrsta minuttet. Kom etter at sløser noen spiller fra UF og Jekvan Andreas har skulle være Sindre her vi så borde han väl kan lagt hemma Leo upp det här och åter här UF som det så stryas det från början nu vi att få spel ganska sälja kring Eknam brottsdag att vi har tryckt att när vi är på 60 var nu får åka på sjur här. Det är Christian Morrison vinner bollen av dem Rejo. B60 var nere varvaita bollen her, og jeg får nere atlera eknar i halva. Det er der Kristoffer Jakobsen det vinner vel. Langer nyan til Ellingsgård, og han får fikst fram vid einon, her kommer vilagare, og så røyna det en stekning her, men etnast ikke så vel. Andy Olsen var annars velfyrig ut i högre så jo, er altså på 60 var natter Andreas Eriksen. 60 vi Nutjon högra batche og i det, unge spelare, Erlendur Magnussen, her i bolten her, spiller han til Eli Falkvard Nilsen. Her er Fix Alvring, og han finner eisne Jekvan Andreas Kjell Nolse, men helt jeg spalt for å ta til malspark, det gjør han. Jekvan Andreas går på atter til Henrik Jensen i Malmö. Vi pressar av Patrik Johansen som hade styrt frispark mot UF Malverjan. Annars här var slutna där så stod 4-4 hos linjen var spalt och i kontadelle vi til greien for imot B36 två för 4-0, en för 4-1 och en för 1-0. Här är UF. Men finna Ari Ellenskård, men det är nog vi att man för skärmar handabollen nu där inkast till B36. Gestor på sånt dam för att ta det.
bollen atla vi natter til Henrik Jensen. Jakob Andreas Skorbo her. Til Endente, som mot Loja Fjær. Og her er god aksjon fra Andy Olsen, og lykka vi at han får sendt bollen sted til Johan Petersen. B6-eren kom mittlen, Tor Thomsen. Walter Jakobsen. Rengstova mot Benjamin Hennesen. Ingas Lujev. Det spalt i går 5 minutter framvis 0-0. Ein møvleid og han var rettelig store kom Arjen vid det spalt en fotland minutt. Det var Jakob Andreas Kjellnolsrud kom að standa rettelig vel for etter at UIF spalt seg av bolten stort utanfor eknan brottsteg. Og da skulle han være lagt B68 som ikke store var ta møvleid, men annars har vi ikke vært malmøvleiker her først og nå 6 minutter. Då hända hesa mynden av sen egg för 6-3 vi har bollen och bygger upp på Eknar i halva. Här Roald Jakobsen. Prøver så en lenkan diagonalboll och han lyckas resten väl till Jakob Andreas Kjellnolsen. Väldigt tidigt ut i vänster så ju och så en god boll in i 16 meter. Ser vi har spalt Benjamin Heinsen skjuter och han fer alltid och så junete men ett gott avlopp från 60 det först en go elvering från Roald Jakobsen, så kommer minne gå elvring fra Jakob Andreas Kjellnolsen, som enda vi har finnet Benjamin Heinesen, som nærvi og godt avlopp fra Heimalino. Og som vi da ser til oppspillet til UIF, til honker i verleggen, ikke kommer til altså einfallet elvring, det finner ikke hver annan. Vi er etter på 60 ved Eli Falkvard Nilsen, Roald Jakobsen. Och det är alltså till att kritisera att det är enfaltare elvringar på tvårs utan störvis trus som tackar kvar i skräck av namn. Men här ser det väl bättre ut. Jag hade Ari Ellenskård i CD4 och han hever spelare vissar kan låta till. För fram vid 1-3 kommer in då i B60 brottsagen. Ari Ellenskård hever Andreas Eriksson etsar. Finner man vill lägga att ända via Tor Thomsen teker handabollen. Men är flott gjort en brott här från Ari Ellenskård. För att det är negativt som han kan. Som bollen för ut av inkast Lujev. Det var Daniel Palle Høygård det tekte. Christian Morrison til Jakob Andreas Kjellnolsen til Eli Falkvard Nilsen. Det är såna två lag som inte har finnit en XD i början 64 av 15 miljoner och UIF 5 av 15 miljoner. Och det är just vad jag vill visst då känt 8:e plats här. En god möjlighet. Patrick Johansen skjuter och en fantastisk bjärgning från Henrik Jensen efter en stor möjlighet till B36 han 3 nu vid spalt och i 8 minuter. Patrick Johansen som alltid finns en goda början i nutcha fellanon Vanda Mitchell Alebara och här är han när vi att lägga B36 vid 8. Hotnarspark till B36 nummer 28 Christian Morrison för att ta det. Det ligger väl. Och här öppnar för men han ja, färg rätta kosa bollen här vid resten av Bruksla och helst ha B60 var det just frispark.
Mark Andreas Gorbo. Eli Falkvard Nilsen vinner handabolten. Her er Erlendur Magnussen, høyre bakkeren til 62, atter til Andreas Eriksen. Patrick Johannessen venter, skjuter og skårer til 1-0. Et fantastisk lengskott fra Patrick Johannessen. Vi nevnte Janne Johanne, Halvdane Finnjana, ser å gå og bryr han, og sin nødja fjellet i B36 vi og ta helt det fram. Et fantastisk lengskott, færsjående plass at venta og skjåta, og derfor er uerfaren ikke over Erne Rau, at det gjør noen så mye godt plass. Men vi må også her som skott noen et fantastisk skott fra fram her gjennom kjapet. 36 som nu legger der 8. 1-0 nu har spalt i 20 minutter. Og det er jo trav i leikongene først og 20 minutter. Her har vi 4 målleikere. B60 de har 8 tar atler. Og jeg tror jeg sier hos distrikten så mye unger som man at ugeverjan hever ikke seg sterk ut her til kvarse vi eller 8 bølt. Bølten spalter ned mot Patrick Johansen, malskytten vinner vel her, sett så Østene Fyrra, lovlige spillere. Vinner Benjamin Heinesen. Vi kommer så Erlendur Magnussen ned vi. Man finner Patrick, det enda vi noen innkastet til B36. B36 har flyttet 5 manns inn i UF Brottstein, Gjemda, lengt innkast. Og så vettrar linjevergen til helt einfalt og i helt gjort ivetrakk hva heter han, Erlendur Magnussen, eller Magnusson heter han. Og jeg ferner spiller seg over bolten, innkast til B36. Benjamin Heinesen at ta etta, han kastar resten lengt. Heimali flytter Miverjan Ottmar Færun igjen i Brottstein. Her kommer det, vel inn i Brottstein, men har satt oss færre, man skal han ikke selge vel. Ja, så hadde flere omfører, så tuller jeg lyst til å bare tale mot farner at Miverjan, ja, det er ikke godt ut, jeg sier det helt enkelt. Henrik Jensen teker malsparter for UF. Så vi tar flytta falsk nian, helt enn tegget det stått. Eli Falkvard vinner handan. Kristoffer til Boa Reinert Pedersen, og man til Alex Societo Santos. Sender så Ara Ellingsgård og sted. Jeg han er mest spennende spilleren til UF her til. Så først noten det så kommer så atterert, kommer inn i Brottstein, og ferdig på sjorer, nei, enda vi har Torvor Thomsen færre, men det som kommer fra UF til hever Arjen Ellingsgård, steg 4. Christian Morrison. Vi kan gå elving fra Patrick Johannessen, og UF kan sette en kontra i gang til. Her er det så Nils Paule Danielsen, og han er venstre til Jan Pedersen. Her kommer så Ottmar Ferro i midtlen. Til Patrick Johannessen, som atter hever rydgslet av plåse. Til atter til Benjamin Heinesen. Bjør av. Og det enda vi en hotnaspart til B36. Heimali flytter 6 manns nian i Brottstein. Christian Morrison for attacka der, og Walter Jakobsen sentralisene stått utenfor UF Brottstein. Tekta vi sin vinstra beinet skruat inn mot malen, og han fyr fram vid Øtlund, og han har spart ikke som så vel, det ligger en øl, jeg vant av Miklund Øtje, men hva skjer det gjør det kvitter takkan?
Henrik Jensen til målsparsen. Boy Rennes Pedersen om å komme i tropplager her, misses veisende bulten. Og så sier dommerne at her har vi og Nasjer her, B60-varner, frispark til UF. Tackar det stått till Boy Rennes Pedersen, till Kristoffer Mørskuren. Nog nya till Nils Paul Danielsen som har några platser och man till Andy Olsen. Men det kommer vi någon inlägg till här så låt vi tackla över så sluta för bara snattrer. Lukar vi Kristoffer 81 Kristoffer Jakobsen frispark men kanske vär kontakten som inte lite han valde inte att döma att ringas på 60 och ena för 3. Andreas Eriksen till Elentor Magnusson. Han går väl ringt igen i brottsläge men akkurat och länk. Det är Henrik Jensen och kommer ut och fänger handbollen till Boy Rennes Pedersen. Och att du ska vet ungefär strujas så en äkta uppspel kvar just det är enfaldar elvingar som tar för fat tror jag det är sen löjer så jam och här på man vill vända mycket. Ottmar Ferre. Det så jag kan Andreas Kjellnolsen till Christian Morrison. Tror fram vi en vi har några plats här. Så kan det bli vända mycket Christian Morrison för natter. Och till jag kan Andreas Kjellnolsen. Och han kommer igen inlägg till Olivel och här är Eisne. När vi att det är 2-0 i halvtid där är vänstre backen Gestor Boasson Dams med snutt sig in i UF Brottstein men välbjärka av Henrik Jensen i UF Malmö. Säger jag något farner framvis 1-0 till B36. Matchen där var Patrik Johannesen och det var ett standande gott längsskott som han sätter i kassan. Christian Morrison vi har sparsen någon. Lägger vi allt efter stånk. Vi kan se domaren som bollen vi ut att man dömer frispark. Lägger mycket och är fans kött för dem. Sexton stanta högt där nya UF Malvern har tagit länka malsparke och här sänder upp Ferre så ska han retur. En dent över hand Angers resten samståndes frispark mot Christian Morrison. Roald Jakobsen ständer klar att ta det. Återflyttar hemali neck folk nyan mot UF Brottsteinon. Det som bollen ligger väl. Och ända där vi hoppas spark nej har ett inkast till B632. Benjamin Heinsen kommer man att ta det. Det kommer längt in i Brottstein. Och man för först 19 och gör ju stänt några här till att det är Santos i första halvlov. Bollen inte helt av vandal en kommer in åter i UF Brottstein och kvar så Patrik Johannesen. Och åter är det en stor bjärging från Henrik Jensen och i förra runda skorra ena för att säga att Vanda Mitchell har Patrik Johannesen och Akruten söker alla de möjligheterna mer och ser när vi att han ökar till 2-0 nu 9 minuter. Är det farner? Benjamin Heinsen vid inkastningen.
Så blir det en UF som får høtt i an, og som bolten fyr helst ut, og da blir malspark sida der til UF. Så en feilmelding av B36-spilleren her, Benjamin Heinsen kunde sjående tidsebolten, valgte jeg å lete han færre ut til det som han helt var tattnanspark. Men begge linjeverje og domaren samtrom at det var malspark til UF. Men Jensen sender bolten om han i vinstro til Santos. Skal han og til Roald Jakobsen ikke måle, men så kommer Alex Santos atter her. Kan vi hatt det var et frispark, og det ligger helst av marsjen til et guldkort. Det var ikke om domaren Rune går på for å komme av tog, annars er det alls ikke vært en marsballet det stedet. Det er kanskje den første av helsens lærne vi så kjører i hesten dist noen. Og jeg halte han slipper vi en avtale og hesafer, Alex Santos. Og der har vi her til valgt at takke seg frusparsen lengt til Roald Jakobsen som stender fyrt, og så flyttet der alltid en 5-6 manns nye mot brottstærmarsjen. Og her kommer det. Ottmar Ferre skal han natter. Eli Falkvard hever han her. Fyrum kalt. Domaren sier ikke brottspark. Og jeg får røyne sette en kontra i gang, men det var en dra. Da vil Andreas Eriksen i første som bolten om atter til Thor Thomsen. Erlander Magnusson til Roald Jakobsen, atter til Erland. Til Ottmar Ferre. Så en lenkebolten igjen mot Benjamin Heinsen, og her blir det vettra for Rengstøv, og til Vestløkka Mitch til bolten for til Malspark-eisene. Dommeren bruksla for Rengstøvene, så det blir tidlig her nere under HP-skvillen. Stått til Boar Einars Pedersen. Henrik Jensen sender lenka bolten igjen. For å finne Antti Olsen, men Jester Boasen Dam for en skjermandan ut, og det blir innkast til B36. Christian Morrison her. Røyner at finne Just på Sondam, men det er Henrik Jensen ikke mer ut å fenge bolten. Altså, jeg finner ett mål til B60 som er 8-1-0, og vi har haft målmøvleggere til Meira enn så, her i frispark til UF. Det er kanskje en 5 målleggere til B36, nærkere at han har vært rettelig store, men UF framme i sin første virkelige målmøvleggere til gåer. Og at det her kikset det ikke dem i oppspillene, det var se, og nekve av til UF, for det er helt einfalt, det sitter ikke noe vel til dem, til miskjelinger med spillere, og til åneivar elvringer, og til fyrganger og ekner halv, og til bjå opp til ballat, og halvtid nægra det her, very reppe at det vil kosta en eller tvärför hessa försläppa där så är vi scratch någon, men det är så det är något som kan flytta sig över att li om man blir via så att jag spelar det gör fel eller något li så är ju inte det stora allite. Men här så är möjligt att Antti Olsen ute i högra så ju långt om till nummer 1 Anton Palli Höjker James of inledge någon det kanske så Atalia. Men det vi allt över nej han får fälla honom. Alex Santos ser han ner till Kristoffer Jakobsen. Spelar sig av bollen. Erlander Magnusson. Lycka vi att han får ner till Patrik Johansen. Välkommen fyra här av Intente. Det är Roald Jakobsen. Filmkort, men spelar korrigerar.
Inkast till B36. Och frispark och IF kan sätta ett kontroll och begång till här Nils Paul Danielsen. Färran i rum till Andy Olsen och så åter till Nils Paula. Så kommer där in och i B60 brottstein kunde skjuta så var det där tackla i och Östlöd över resten av 4 Rengstöv och han var så när bänk och på det när en eller två för när UF-spelarna tog 8 att det blev en väldigt ädsökande mot målen och Tore Thompson men det ser så läs när att ta komma ner någon den sista 3 ingen så är det ju spelare som Arjen Esgård och Andy Olsen och är det som kunde skjuta mål och lägga upp till det istället. Eli Falkvar Nilsen här. Åter till Andreas Eriksen. Till Makaran och Emivarin upp med Ferran, Christian Morrison för ner. Paulic som nytt tacklar kan det vi till Eli Falkvar det Ferran åter till upp med Ferran. Tålig uppspel här från 60 så kommer en länkebulter han ligger väl alltid till Jakob Andreas Kjellnolse som är för Tamaraldanon. James Rennan inlägger det ligger som så rättliga väl men inte vill lägga ju i searcheran och IF Malver kommer ut och boxar ut lätt inkast. Benjamin Heinsen tekur inkastet. Det spalt i 20 minutter, 1-0 til B36. Stått til Christian Morrison. Så er det veldig gant 2 mot 1 og nede. Og kan det ta vi nytt inkast til B36. SFR vil det tidlig lengt. Derfor var nesten vi gjør, men her er UF-malvergen Henrik Jensen. Inkast til B60 til nummer 1 Daniel Pauli Høygård. Høyre bakken til UF og sparsker han da ballen i dag. Åpner Ferro her. Der får han egg, plås og landsjem der er og ekner i halvå. B60 var ned. Andreas Eriksen. Erlender Magnusson. Christian Morrison. Nu lägger vi den finner högra backen som är kommit igen vid Erlender Magnusson han får ut av inkast. Alex Santos steg den. Kristoffer Jakobsen inte tröste och sen då via Santos sparkar bollen igen. Annars är jag fria lite här helt fitt av Asgården men det är inte att höra där vad som tid höra men jag hör från det av att jag skulle bäcka och trummar för AP så det där ser jag sin drunk och så fria i Asgården är här uppe ja över Roald Jakobsen tar frisparken. Varför spelar kall, inte brottspark eller något som helst och jag får ska han ut från brottsteinen. Han kommer in till brottsteinen kan så en dent i här. Christian Morrison. Han finnes så just på som dam. På i Reiners Pedersen kommer i mittlen. Gestor etter han nya backlinje. Og i færsparskan igjen, ikke mot meg færre. Til Christian Morrison. Til Roald Jakobsen. Ser det vel spalt. Og hva så? Til 2-0 til B36 og til Benjamin Heinesen som øker til 2-0.
Och måste säga ett ser väl Götnesspalt allop från hemmalinon. Så nu är det 8-2-0 och det är vi tror vi like gångna. Det är B36 som har haft alla möjligheterna här till och man säger om inte akkurat allvarligt händer vi sån här och jag flyr någon så vill att det inte sista målet vid söka från hemmalinon i Hesendis någon. Det ser helt enkelt vi har spelat i halva timme inte något gott ut tror UF och skulle där ha en närkram möjlighet att komma in att hända distance så är bruk för någon allvarlig wake up call till kvart ju alla spel eller varje spel ser det sant för ut. Matchutan är alltså för att han har touch minuter Patrick Johannesen till 1-0 till B36 och nu Benjamin Heinesen och i öcher till 2-0. Här är så Andy Olsen. Vi inlägger någon och han tar Thor Thompson kan jufra frispark till Malverian till B36. Andreas Eriksen för bollen ner. Åter till Malverian, Thor Thompson. Och så är han som vet man som inte fyra är sparskande bollen längt vid vänstra benet men det har så inte gått ut från så sparskande ut till ett inkast. Andy Olsen för bollen ner vi fixat fram vi Otmar Ferro och James så vi har någon inlägg och Paul är där men till är Andreas Eriksen Eisner har inkast till UF. Benjamin Heinesen kommer i mitten här. Falkvard Nilsen till Heinesen och en av där center Patrick Johannesen nästa. Här är en Dente Fister. Eli Falkvard vill hanta och frispark till UF. Eller då Patrick Johannesen till Griver. Så fram gott men jag hade inte han ena frispark och ta Färran helt riktigt från att domaren och Jonas går på. Inkast UF. Och att styrs där. Nu räknar halv UF när missa bollen är helt enkelt och lätt och ta vidare trubbelt. Och frispark helt resa för till Patrick Johansen och UF när av bollen. Ner till Ellensgård. Så får han folk ner vi och ser det väl spalt där någon här till Johan Petersen. I mot Jainon kan bli väl. Lägger så in i 16 metern och här han spelar över så. Då kommer en skott i här tar vi blockerar och så löte och så kommer Thor Thompson och för fätra pass. Men att det som nämnt för alltså glottan är alltid är som man nu ser här till från UF-linjen tar komma från när man touchar är Ellensgård till alltså i alla spelen och Jordan är det Christian Morrison till Roald Jakobsen. Sexton vinner bollen nu UF-linjen. Ja, Eli Falkvard som kommer ut av så nice ofta han gör det helt så ofta in centralt vi tacklar över bollen för ut och inkast till B36. Spalt i 34 minuter 2-0 till B36 målskyttar. Han för att han har 20 minuter Patrick Johannesen och så var det Benjamin Heinesen som ökte ta i halva timme affären till 2-0. Lagt en kast in i UF-brottstegen. Alex så sitter satt oss i för högt här och han får resten ett frispark.
Jeg får Robert Jakobsen bolten atter til Ottmar Ferre. Og hemma Lyrik har haft tar fleste målmålagene har haft nekv mest av bolten om. Og atter her så kjør vi at det flere ferner at det helt einfalt eldringene ikke UF kiksa og til spørsmål om jeg skal ta avlenga der alt og helt ganske skifte om og velge å spille der lengt og jeg helt retta fram så vant jeg at her får jeg rett mål vekk. Antti Olsen. Inkast. Til kjøtt til Boa Reiners Pedersen her flere UF-er kring Brottstein i bo etter Boston. Arjen Skård. Jan Nils Paula Danielsen, her man Richnon, Antti Olsen færan her. Og regner så at finne en villagarant i Boy Reiners Pedersen, men Andreas Eriksen sparskar borster. Benjamin Heinesen første og så det Kristoffer i forfedresen til Alex José Santos. Jeg kvar Andreas vel til Ottmar Ferre som kommer nian vinn og han hever fer. Finner resten Patrik Johannesen, alltid vandrar miste han for bolten kring Male og hesa fer vinner han et hotnaspark. 8 minutter etter av 4 halvleik 2-0 til B36. Det första hotna sparket där hemma i Hesar så inne har haft en neck ut i där högra så gör till han Samme och i Tekeda Christian Morrison vid sin vänstra bena. Santos ska lära nu från Kurjum här. Erlander Magnusson om man åter till Christian Morrison. Vi högra bena inlägg. Patrick. Vänder det vi. Och Malmö missar han i mål. Malmö missar bollen i mål och tar motmälla som jag vet skvätt. Och för en till 4 där mot Orsagat har vi inte finns vi. Och så vet jag inte hur jag hatta mål ska skrassetast men vi menar vi som är så där så man nästan skrassetast som ett självmål. Jag ser där från Patrik Johannesen och vi är sista över och bollen och så B36 men Sean där över så att det här mål jag att man får mål lägga det kommer vi sätta ny kväll då vill jag hata punkten ut men så det smet touchda så nästan ett självmål av Malmö och så UF nog så hur einfalt det som bollen att ta men Sean där kan det att han blir tröster i sätta men där kan man se att Patrik Johannesen vi ska sätta så målskytte så han skorar 2 i sen det är nog först 1-0 där touch mot var farner och så nu att till 3-0 ta och i 8-3 mot var farner hit mål skora i Benjamin Heinesen bara säga det vi tror vi läggångna och vi söker det åter här vi ser att det är i alltid att nu ska vi alltså etika det se men i alltid ser ut som första eller fotbollen från UF så här första lötna det är någon här ett kort till Alex och José Santos det vill säga illa ut tror Tamarei så det möter där någon stärskon li här i Gundadalen men här är öjlan vi manglar vi för att kunna kapast vi etapp 60 li här och helt rätta fram så blir det ett regulärt sorg så det kan vara att ta ernast i hållet någon UF-spelare nu och komma vi mera. Här är så Antti Olsen i sitt förra. Här kommer Andreas Kjellnolse kommer efter. Hotnaspark till UF. Det är Antti Olsen och för om man att ta det. Stått. Vi kommer spela emot Jonas Paule åter till Antti. Och hatta ser skott ut. Santos Tegran.
Balter tvärst runt till Andy Olsen och så ja på 16 på han. Veli Falkvar Nilsen till Roald Jakobsen. Och en sign tackling här från Daniel Paula Höjgård i för gola korsta. För ligger här, jag håller till Jakvan Andreas Kjellnolsen. Och längre bollar till Patrick och en dente renner från någon. En dente förstör åter till Henrik Jensen. Så ska han ansa sig. Det är därför spelar väl av. En längre boll nian. Väldigt fast kvart för Fatrarna men tämligen inte ska och det blir inkast till UF. Nytt inkast till så för till B36. Andreas Eriksen till Roald Jakobsen. Länge var det ser väl spalt. Det är Benjamin Heinsen. Över beats så fast han heter B36 Lia. Finns ju ganska alltid så väldigt Jottenbrot. Och här som Kappingarnon. Och vad så? Inkast till nej, hotnaspars till B36. Det är ganska väl neck utskiftningsspelare job 6 det finns akkurat det från början men inte flyger i år och neck vi bender on nu att han är till rejer att ta av målläggarna där är mitten målskyttar när det spalt här mot i HP och lägger lätt upp lätt mål och i Suri mot TPF Suraroin och resten scorer här där. Christian Morrison vet något sparsen. Det spelar ska han från det Roald Jakobsen och han kan pröva en fluktare men alltså det nästan inte väl till honom men färs och lycka var bollen. Nejer och så tror vi att det ska lite målvariant och så UF vad ska det här? Och är han skatter så skulle vi då säga UF målvariant nej UF vänjer han en Jakob Mikkelsen. Han center för en skrassätter som tar enaste. Eka målvariant så UF jag vet inte vad det är. Han ser ut att ha ett målvariant så UF. Dan Henrik Lindart Jensen. Vi har nu java 60 år någon bollen åter. Nu är bara 1 minut efter för hålla i tjänst då 3-0 till på 6-3 Patrick Johansen till 1-0 ta i touch mot vår farner Benjamin Heinsen till 2-0 ta i halva timmen affären och ta i 8:30 minuter var farner ta ökt Patrick Johansen ta vara så ut löjemål nästan UF normalt malt ölet har helt kanske det var just frispark mot UF målvaren eller kvälla vi är utanför att han missar helt enkelt bollen ja nästan hur att så det som jag sa det här från vill gärna så Jamal om att tro att ska se det som en självmål från målvaren och så einfalt sa det ut att jag skulle lofta till bollen men så det här man finns ett skump eller ett annat som har sånt för Jomar. Arjen Skurt. Gå en boll om man till Andy Olsen. Det går för UF det kommer från Arjen Skurt. Benjamin Heinsen. Färsk upp här och bort för Jeffrey Sparks kafé näst. Då har man lagt 1 minut att och han får igång nu.
Man ska ånga det sig ångan då, men det har varit otroliga trubbel till UEF att komma att just ner och så där som average chat time det är just ner halvlejst så ska det ja som där var det något att komma in att du sätta halvlek. Här är en halvtid att på 6 var en kondition det vill nökter vi tar avrik. 3 mål och det var helt UEF för att få näkran välja målmöjliga. Alltid har vilja behöva ta in en gång så där kan släppa till halvlek vi 3 måls lastland där ser så snarare ut det är Andreas Eriksen som rekes ju i trubbelakar och att säga Schelle smart ut av honom kanske möjligt att ju försvara att det Antti Olsen kommer in i brottsta i fem kort och så för han brottspark nej tar för han inte och så spårningen om han 8 till men jag tror för en tal det så ju sliden inte Runa går på jag så först för 60 det var en uttryck och det var alltså Andreas Eriksen och det är ensam att leva någon solo tur kring Ekna brottstad här det B60 som kanske kan öka nu och touchera där 4-0 till B36 och till åter Benjamin Heinesen. Nämnde då och Johanne att han är välja vi attacka av Målläggan hon vann i början inne och i flera deston Benjamin Heinsen och här skorar han ett mål att träat B36 för till halvlek för 4 måls Laszlo. Ebergslejan 4-0 målskyttar Patrik Johansen 2 Benjamin Heinsen 2 vi var åter här om akkurat här vi sätter halvlek.
Så får vi då igång vi 17 halvlek, støvann i halvlek 4-0 til B36, Patrick Johannesen 2 mål og Benjamin Heinesen 2 mål. Og så synes jeg at B36 tar til reier ved en utskifting. Og for først for i år så gjør vi at Alex Mellemgård han får spille sin der første minutter i år. Det er nekv der over av Skavon, og det er B36 som teker Roald Jakobsen ut, så her må der nok vant de justere lige næka. Det ser ut til at Alex Mellemgård fer og vinstra bak, og så er det flott gest på sånn dam inn av Mivøtlen. Og avhørst om UIF, om det her var tidsi sammen, og i halvleitsen noen tog at average i fyrre halvleitsen til er altså ikke godt. Jeg finner Kristoffer, Hotmar Fer og Ikern Midtland, det var Hotmar spark til UIF. Det var Alex og Sedo Santos i fortekket det. Nekker reier kom den igjen i B60-brottseien, der ligger under velleisene, og her da jeg kan Andreas Kjellnolds fra Skallabas med Borster. Det er så Alex Mellengård. Det er ikke en villegere, her kommer nummer 14, Daniel Palli Høykård i midtelen. Upp til Santos. En lenge om balt i her. Til Erlendur Magnusson skallar han til Benjamin Heinesen. Så må jeg kan skåre så et første hattrick for B36. Jeg vil skåre 2 mål her til. Her er han går for etter, kommer inn i brottstein. Det er godt å være spill fra UIF, men ikke her. Christian Morrison. Og så skyter han, og velbjerka av Henrik Jensen, eller han skjeva som så er sånne teka. Og gestor på sånn dam i hans røntna. Boy Randers Pedersen. Og her kommer Alex Mellem i midtelen. Vi takler over frispark til B60. Det er Alex Mellem fra taget her, hvis noen vinstra beina. 600 flytta annan Miverian nian og i Brosseien. Ottmar Ferre. Her er flere ære vi eisne. Her Ottmar i fær høtti om, men reker han ikke vel smanna i atla, og tar malspart til UIF. Henrik Jensen, litt på som nian. Christian Morrison for han og Kristoffer Jakobsen. Sen som Benjamin Heinesen av sted. Hvor vinner hentan han til Santos. Her kommer en dent i eisen til hjelpbar til Santos som fer han. Og han får en kott, og det var frispark til UIF. Boy Randers Pedersen. For bare snatter her. Og en god elvring for honom. Ser jeg gå til Andy Olsen. Andy bjør av, kommer inn i Brasseien skyter. Og Tore Thomsen bjerker. Faktisk første velger rønten fra UIF og i Hesson Dystno. Gestor på Sandam. På en länge bort om mot Benjamin Heinsen, men han tar för en 24 av inkast UIF.
för till Eli Falkvar Nilsen, Andreas Eriksen här. Erlendur Magnusson. Åter till Andreas. Och en skivälvning för honom. Och så kan vi sätta också igång där. Här är det Johan Petersen. Finner Andy Olsen. Och han sätter fyra. Kommer in i brossa in. Och tar vi rör hoppna spars till UF. Därför Alex och Seto Santos attacka. Det är 6 rejer kommer igen och i B36 på brottstagen. Vi kommer till. Och det var nytt hoppna sparsk. Alex Mellemgård ska handla bollen ut. Och jag ser för vi där Ari Ellenskor för att ta det. Vi kommer att sparsa. Det tatt in i målen och till vi gör oss vänta mycket. Ska se där nytt hoppna sparsk till UF. Där standa tatt in i målen och här vi skumpa och så vidare och Rune går på domaren ska det vara Orion Kradamon. Så ska han snäras tatt in i målen från Santos. Eller Magnus ska handla bollen ut. Ariel ska ut färran. Vill gärna komma till skott. Fixt vi halv någon till vår nästan vill lägga den vi var här. Tor Thomsen till Andreas Eriksen. Morrison går i Alvring går man till Benjamin Heinsen. Till Eli Falkvar Nilsen. Det är själv också och så en misskilling här och första 8 minuter här nog så tämmer och är bättre vi och det snön om så spårningen om till så att det kanske inte är samma gas i hemmalinen som det var i förra halvlek. Här var en snurningspunkt i Mivötland ut, Roald Jakobsen. Jag hade inte han är som så skatter, men vi är 4-0 Lashley och halvlek någon så det är man rattla sin trakvarion. Här en god Elvring till Nils Paula Danielsen. Och man för shooter för pass någon. Benjamin Hansen. Det är det Falkvar Nilsen. Att det är gott väldigt spel här från UF Antti Olsen Färran till Johan Petersen. Han missar bollen. Tror nästan. Och det är som det är nästan att UF när tar här var vi ohäpner vi allops situationen i Chaltheim först var det Clayton Suarez som inte fick uppehållslöjve eller utrottarlöjve eller vad det kallas det och förrun inte något så skulle det ha en annan allebara och han löjve till honom blev så heller inte i läge och det är så han det är sån öliga ohäppet har vi man har lagt puslespel så läs när man ska ha en här en allebara tror jag på så färran.
Spalt og 20 minutter av 17 leikje. Støvan inn samme som i halvleikjen. 4-0 til B36. Patrik Johannesen 2 mål og Benjamin Heinesen 2 mål. Erlander Magnusson her. Falkvard Nilsen til Christian Morrison. Benjamin Heinesen. Som innleik fra noen, det ligger vel. Patrik! Og en god målleikje, og nær vi er få sitt hattrick. Hattrick til Patrik, men her er Henrik Jensen nere og Bjergar. Jasenbaltren er vetrar fra ute, innkast Lujef. En dente til Bo Reines Pedersen. Atter stressa B60 Dvarner. Reia Ujef Leie ut her oppspillet. Her en god elvring fra Santos til Andi Olsen. Paule. Vi Krøster, Altmar Fere for bolten av noen. Hva så? Ujefne kommer mittelen. Det er Ari Elnesgaard. God elvring fra Ari Elnesgaard. Ser god elvring til Andi Olsen. Kristoffer. Og det er innkast til Ujef. Og innlegg her, Nils Paule, men her er reisen i Andreas Eriksen, han er vinnerbolten, Christian Morrison sparsker han som borster. Vi er ferdig, tenker vel ned her, atter Andi Olsen, og så spurning om det ikke er en obstruction her, det har vi så gjort for det ikke dømt for det. Og det er innkast til UF. Sen bulten för fatter och honom till Hadjanger en dente, ja. Vi är det till Ari Elnesgaard som ska spela inne. Andreas Eriksson etsar. Och det är 60 och very lagar och tackla bulten där, Inkas Lujef en dente. Och här med den lägg. Alex Mellengård ska la bulten där och till hoppna till UF och spalt ut 13 mot 17 i tror jag. Må säga att det är UF-arna som har sökt mer än B60 till malen än B60 har sökt att UF-malen. Halt då att näga flånen av B60 spelen är färre. Vi tar att tog och Roald Jakobsen ut. Vi håller ett någon. Hoppna spark från Santos, lika tatt av malen. Patrik Johansen skallar han ifrån. Så tror han innatter och i brassajen. Och ett hoppna spark att träta till UF. Ari Elnesgaard för att ta det. Jag känner att folk nian i brottstegen, Shemans. Vi är förnär, Ari Elnesgaard kommer ut och här sen för fram i Ötlån och det var malspark till P632. Så ser det på 60 också gång där och finna Patrik Johansen en dente i första bulten. Vi är för spela sig på 2013.
Det är en center slöver satt ni hålla det första kvarteret här är inte hänt näck och till självan det helst eisen orsaka av så var det halvleksstövne som ju är 4-0 till B36 men här är plats så Ariel Skart man finner resten Nils Paul Danielsen ut i vänster så Santos man för ska han pass nu fram gick från Andreas Schill Nolse och man till Alex Mellemgård som kom in i halvleksen. Men ikke det er noe brøyting og uaflid om tatt uges for ikke så tja. Og her er Eli Falkvar Nilsen vinner han borsur at nesten trukka han der. Misser så bolten, en dente og frispark til 60. Så kommer tvær utskiftingar fra IF. Boy Reiners Pedersen skal ut. Nummer 3 Samuel Jakob Johansen kommer inn. Such at Fritleif og Lampan stendur eisne klarer å komme inn, men vi 6 tall nå for å komme inn med låta. Så spør den grunn hva man kommer inn 4. Det här är Daniel Paul Højgaard i förut för Fritleif Lampan. Fritleif Lampan ser ut för in i Mivergena tja UF. Och om vi också känner nog så kött så är det att det känns så att när man sitter och gör sånt att ja, det är en sån avgränsningsspurning att man borde rätt att över livet men det är så en halv timme efter så låt oss vana att det som distrin kommer upp i öllom för en ett gira så att helst två och jag är en lavan gira i lötna. Det har varit för Jolla Gritcher och här finner vi 4 mål battle en Lee ska ses till 6-2 och har varit en neck för målmållägare. Det är det inte kvar lötna. Är det så UF renner. Sen bollen för ut, målspark till 6-2. Hesa för standard är högt uppe och UF-arna här var ganska lagt märke så att i halte att Tor Thomsen har haft trubbel till att täcka sig målsparken i för så längt. Då vill jag upp målspark för ut inkast till UF. Det var något mer än samma Jakob Johansen. 5-6 där mitten inkast till UF. 6 var i standard till Reier vi en utskifting att se att det var inte att de boja dem mot där. Så för hon helst att vara fram till utskifting change up 6-2 och till Jekvan Andreas Schill Nolse ska ut. Vi har alltid spalt en Fernandes till den. Och in kommer en ungerspelare Gittle Samuelsen. Man kommer helst in av att det är Sojina, alltså att spela vänster Soji här i. Det kan Andreas själv vara. Han tar Tor Thomsen. Samuel Jakob Johansen, här kommer på 60 i mitten, Alex Mellemgård färran.
Patrick Hansen tycker han väl ner. Spelar nästan väl om han och vänster till Benjamin Heinesen som gör det. Och kan så och här är när vi en stor möjlighet till Gitla Samuelsen färdigt vänstra ben i han. Det så vi gå ting från Benjamin Heinesen. Det passar ju skora 2 mål där. Fick styr av just på som dam till Eli Falkvart Nilsen. Det var ganska först för jag bortsett från helt tulliga och sett några jag så var sen där från 60 vi hästen hålla i alltid att här var kort mest i en autopilot för ses mer det är inte neck driveway. Så att några kommer där så heldigt från UF och tog i står var nästan i samma som var hålla i 4-0 till B60 då här det Gitla Samuelsen spelar väl till just på som dam. Till Eli Falkvart Nilsen och vi har spelat här Patrick Johansen. Han har skådat för vi så innan målen. Och man hever känslan att så läs man han söker och vill och så gör Patrick Johansen så kan det väl bli en där kvar i han för ett hattrick. 2 mål i 4 lägen. Här är det ena så mycket löj ut att det man söker om att men man nästan är hur att ska se detta som ett showmål alltså målvärden tror och i alla fall miste bollen. Det ser ut som att Patrick har skallat bollen en 4 och det så einfalt ut att lofta bollen men det kanske har det varit hänt också som vi inte har sett att han det blev en skumpa över ett land och för motmalt och UF är nej för det målvärden till UF Eisnet har vi mål blev vidkänt. Gå boll till Benjamin Heinesen som är ute i vänster, Gitla Samuelsen kommer in i högra. Det kommer gott inlägg Eisnet. Och en stor möjlighet till B36. Och här är när vi att Erlendur Magnusson ökte till 5-0. Efter Benjamin Heinsen. Christian Morrison. Tjuen inlägget. Lycka väl. Det är en dente och vi får höra i office där. Och kan så. Efter en dente. Och vi har spalt här. Ariel skort. Tor Thomsen kommer väl ner och Bjergar. Där Benjamin Heinsen ute i vänstra så men hesa för bollen för nu ut och det blir inkast till UF. Stövan i samma 8-3 minuter farner. Han samma som var och i halvlek någon till 60 som är 8 vi hela 4 mål 4-0. Inkast åter till Henrik Jensen. Ariel skort. Att finna samma Jakob Johansson men till Andreas Eriksen som färran att till Tor Thomsen. Det kommer en dente. Morrison kommer med på 60 du kan sätta en kontra igång till. Ska han finna en villäggare och han ligger inte nå väl men vi är ganska tröst att det satt oss här ut ganska till Real Rinchna och så sparkar Christian. Nej Henrik Jensen har ju bollen där. Testar på som dam och så hade en go mint av visst det någon kommer emot jag ska ta på bollen här i sjön.
motstålare i en radius på ganska 30 meter och när namen där honom så. Jag vill man inte någon ekv. En vanlig elring här från Eli Falkvar Nilsen. Det var annars vi nog så trycker. Här kan UIF sätta också igång till. Och en han lyckas vi att komma in och gå över Johan Petersen. Patrick Johansen. Christian Morrison. Benjamin Heinsen från ner. Jag tror jag säger ganska så här först då. Och jag från Färdras när ganska så först och fjärde minuterna ganska bäst spelare i vattnet Benjamin Heinsen. Vi och Örjan från Chap 60 då. Skorar 2 mål läst. Vi har spelat även Dente till Kristoffer. Attorlen Dente. Andreas Eriksen i mitten där. Det var inkast till UIF för 8 minuter. Efter står man framvis 4-0 till B36. Patrick Johansen kommer ner. Här har vi brukt för frispark till UIF. Patrick brukt hånden av armen till domaren. Da Samuel Jakob Johansen till Alex Oseta Santos, åter till Samuel Jakob. Vi finner Ari Ellensgård och kväll så malspark till 62. Här är så Benjamin Heinsen och sitter fyra ut i vänster och tar i trutcher mot 4-5. Blevi. Och de kommer laser och till lyckas vi att han för ett mål att träda där. Han spelar en gång det Benjamin Heinsen. Det är Alex Mellengård. Vi gör något som kommer in och kontrollera när det var stäcka Marla Minja Christian Morrison och där var det bollen till Paulem och så vänta. Ari Ellensgård. Ari Ellensgård. Vi har spalt i det Samuel Jakob Johansen.
Så som UF kan svära att det. Nej, det är det så inte. Jag ser att det för. Kanske nu. Alex och Seto Santos. Nej, Alex är fastan. Till samma sen. Men den det för Jason. Akkurat till rätter. Ja, sen lovliga för rollag har vi haft en Lindlian sättna hållag till. Det må bara konstatera här är inte helt stora, men det är så han det urslut eller stövan i hållag som avskat det. 4-0 till 62. Där håller sig säkert av att göra skjut. Gå bollen från denten igen till Arjensgård och öppen han glöjer ut ganska tämja bollen. Och till att med som sätter sig väl i jotten där. Och han lyckas vi att finna Patrik Johansen. Så att UF en god tackling här från Alex Mellengård och så kan B36 det främja sina sista utskiftning och det är nummer 6 Eli Falkvarden Nilsen vi ska ut. Defensiv midvallaren jobb 60 och inför han kommer Johan Eiler Simonsen. Och det må vara först och för i år att han är av någon är efter en av tannaren någon cha B60 vi här är så hon fitt att han linje vet jag hur ska man det här är men i nävan Neckmar and say John send it down. Och här Patrik skjuter och välbjärka av Henrik Jensen. Patrik Johansen som skorar på ett längdskott i förra halvlek. Christian Morrison för att ta hotna sparsen till kör av Tamon. Ötlon champ 62. Här kommer det. Och det är inte gott det där som så omgång. Och sen där kör Andreas Eriksen. Men som nämnde så ungspelaren det är alltså helt näck för ungspelare i ett sånt nu. Det vi har fått så ett Göttenbrott och i B60 då här en Erlendur och Hakrabatch dömes som är 18 år gammal. Spalt Atlan distans så kan jag ta till först Ari Elnesgård som är nu i brottstagen bjöd av mot just Erlendur och skjuter och tar Thomsen är nere och Bjärgar. Kommer att lägga till UFR. Så att till dem Stittle Samuelsen kom in han är reisande. Arsenal gammal är alltså inne i Löttenham. Och så här är så det Hannes Agnarsson som sagt nu i 60 skattspelare som jag tror han spelade så väl och i fjör han är reisande till Arsenal som okej bänkar volje på att vi har till att bli inne. Fick några dyster att han kom in efter en kan jag spela vår skatter i fjör och beit sig fast han ligger.
Och då ser är spelare vinner Bjarne Pedersen över början för 60 år, är snart 18 år gammal så det är ganska inte 5-6 spelare som där har finns jobb som än har unglinga alder så det ser ut som att det gått ut. Det är så att det är utamstöv och det är några skriar och linon som möjliga nöja vänjer han till det men ofta visar sig att på 60-åren har haft häpne vi att här unga spelare så att här visar sig ofta att här har ett rimligt gott format så det snarare att här klarar att spela snarare stin. Så är det som är alltså Benjamin Heinsen är 21, Patrick Johansen som kommer till fälla i resten 21 år och just det bo som 22 så. Det är ungt folk och snarare linon. Är det så Benjamin Heinsen. Kicksala Jono, färgplats från 8, men så minns Paul i mitten. Och hatta borde vara frispark, det var det. Tor Thomsen. Oha. Attort Andreas Eriksen. Att det är nog inte just om det var att vi ena målen, men det är ju att vi 4 så kvitt. Är det Ari eller skord? Ja, vi fram vid 2 mål om man har verkligen så ska det inlägg komma från honom. Det gör det snä. Det är ganska mål Santos, är färdig spalt från honom. Antti vill att varva idag kunde lagt till vänstra på inte Santos är till vart det han dår en att jag såg att vi stärka vänstra beinen då så en neck flott mål för honom Jet Arne i första fotbollen. Här är det mål att lägga till vänstra beinen till Alex och sätta Santos men hade färre. För 60 alltså har vi mot det första sektionen i år med att se minne gott ut och efter han var bara vunnit han ena det var i år ungefär mot Effodeildin. Och kommer det inte måltallna och till lite i bättre att ja, men ska vara helt ärlig så är det alltså fjärde distren och real kvarter inte skora några mål alltså hinner distner så gärna serien i år ungefär i Effodeildin med det 0-0 hemma mot Johape och så där tappt hemma 0-1 för Ulsjövästor och så var det 0-0 utöver mot UF så ett av fel av någon och strujast vi att få mål. HP och en luktande stöv och skala så där. Alltså inte så det gått ut inte här till framvis inte målskåra. Sex minuter efter av vanliga lägtöjne och kanske vi får en mål, jag vet inte, men det är öjligt till och sätta en halvläge. Det är mer omtrallande för halvläge, eller för hemalinon. Det så är det 8-4-0 vid målen från Patrick Johansen och Benjamin Heinsen. Här är UF. Och här som färran inte näka på sjur, Johan Pedersen, att man får skjuter rätt från honom. Johan Eiler Simonsen och Bastman. Benjamin Heinsen till Just Boasson Dam. Alex Mellemgård till Christian Morrison vi här.
Ingas Lujef. Sista utskiftningen tja UF kommer her ut for nummer 16 Nils Paule Danielsen. Og inn kommer nummer 34 Samuel Johansen. Spelare, 19 år gammal, Samuel Johansen. Her er Jens Skård. Gärna komma till skåt, men det blir första skåtet till Elvring. Jag är snäll till Olsen. Vi ser här. Vi har för Patrick om kort för en spark. Christian Morrison vill filtrera frispark till B36. Och gott kort ja, kanske. Vet inte om det är gjort, men det blir det så. Och det är Jakob Andreas Skorpo i för det. UF, han har kippat alla per. Trus mot rätt av vanliga lagtynna. Ari Ellenskård, Björn. Här kommer Andreas Eriksson i mittlen. Så är det på 60, Benjamin Heinsen. Alex Mellengård i rum till högra backen i det, Erlander Magnusson. Som jag just spelat en finalist. Och så en dente i mittlen och han finner vi ju efter Alaba. Det är en 5 år för det motorkat 5-6 var han så och heller inte sportsur resa för. Det är Johan Eiler. Simonsen i mittlen och så sätter det fer och hemvägen Christian Morrison till Benjamin Heinsen. Patrick. Och här kommer en dente i mittlen. Då finns jag med så alltid att UF manglar en dente att säga att det hade inte det ser så galet ut honom men bortsett från att så har UF en öliga väg i för alla. Så ser klockan 9:04 minuter. Då man lägger helst 3:30 för utskiftningarna där, annars är det inte att lägga 3 och att det är över en sera lilla sättning av läger. Fyra 0 till 60 om det är akkurat att täntra. Patrick Johansen 2 och Benjamin Heinsen 2. Det som jag nämnt förut så kan det ena målet möjliga skrasitta som är självmål av UF målvärden och det var då målet till 3-0 men Fyribils ser ut för det var Patrick Johansen, det var han i heje. Så är det på Orange nu, Fyribil 62.
det en dente. Ja, sen bollen ligger ikke vel for Landskappingardystur, og det er ikke nekst med rikket til UF det, og da jeg hitcher etter kommande dysten til UF, så må averagen bli bedre enn det som er ved her i dag. Det er altså kommande etter neste umfar, så er det atre utvalget til mot KU, så er man heimavalgelig mot førermesteren og Vujtjentje, så man er utvalgelig mot NSOI, som tidsstavere kommer fyrir seg, og så er man utvalgelig mot HP, og så er man heimavalgelig mot nuvarande 8-linjen TP, FC Sorøy, Røyn, og vera average några som minner om det så tappar alla distarna till att det är väl elendigt från UF för det. Frispark till B36. Det är ju Toines som domaren lagt att rätt. Vi kommer till. Ja, vi väl om man för. Annars kommande Disney till B60 att han har hentan och utövatlig mot Ebeströme, så är det utövatlig mot Skala. Så är det heimavatlig mot Nordsjö Väster och så är det ute mot NSOI och så hemma mot förmästaren om Vujtjentje. Vujtjentje kommer annars här av Vichan och i morgen spelar mot HP, en dyster som er eisende strøyma beinleies. Beinleies i utvarten, ved dysteren i middelen TP, FC, Sorøy, Røyn, der spelar i mot NSOI og heimavødle. Det har vi sjående i Boston, og her det fylser vi ødelen hindesten og eisende. Den dysteren blir forresten klokkan 2:30, så minnes til at tentra tulja om det atle at lorst etter tøydestnon, bolten blir beint at nå tøyen i morgen. Erlendur Magnusson her. Nå er det kanskje helst tala om sekund, eller en minutter som er etter. Og her bruksleier domaren Rune Garbo for det sørste fer og i dag. B60 vinner 4-0 og UF. Patrick Johannesen skorer et leit 0 da 20 minutter var farner. Benjamin Heinesen økte til 2-0 da 30 minutter var farner. Da i 38 minutter var farner var det etter Patrick Johannesen. Og stått for i halvleg i halvt 45 minutter var det farner. Da var det Benjamin Heinesen som økte til 4-0. Altså 2 mål i part til Patrick Johannesen og Benjamin Heinesen. Og det er det som jeg sier, men det er det var i 4 halvleg at det hendte 4 målmålleikere. I 17 halvleg det var nærkere mål. Jeg kunne et mål spørsmålsord, men det ble avgjørter i 4 halvleg og det var i veldig gant til. Vi færre gjør samrøver, vannet vi Berline, om vi får fætter om på fyrir teg, men det er ikke her og nå beinleies. Vi får lette en sammandrott for hesten distan ut av heimansøkere, kvf.fo. Det kommer 17 nye kveld. Skulle helst ikke tidse alt av lunsje, kanskje om, hva skal vi si, skjøytøyene her og lei. Da skulle det være klart, om det ikke har finnet et malene vi her, så betyr at hitjen her ta. Vi får takke for jokken. Rune Dam hever Steg i myndatholden og Leivor Fredriksen har sagt for distan. Som sagt, meira strøyming i morgen her i Gundadal klokkan 3 og HP mot Vujtjentje. Og beinleis i utvarsen, Balteren byrjar klokkan 14.15 og klokkan 2:30 byrjar distan i middelen TP FC Sorøy Røyn der spiller mot NSOI. Vi takkar for jokken.